Ja, Sommaren i Sverige är ju väldigt kort och kanske just därför också väldigt laddad. Mycket ska hinnas med, och man ska framförallt vara väldigt lycklig. Det har ju redan börjat. ju Vem är inte lycklig när man hör fågelkvitter och sol? Men så kanske det inte alltid är. Och Elsa Bilgren använder sommaren som ett ramverk kan man väl säga för sin berättelse. i den nya boken- Elsas Huström. Mm. Välkommen hit. Tack, snälla. Och det är en sån där underbar bok med ett, ett, ett trädgårdsporr nästan, och ja. mat och allting. Det är bara så där, Du har bilder som gör att det här är precis som sommaren ska vara. Mm. Och nu sitter vi också omgiven av mm. eh, Gotland. Här. Ja, för, gud, vad härligt. Det för Där känns har du ditt, hus, ditt sommarhus. Ja. Men sen finns det text också, mm. som visar på att så enkelt är det inte nej, För du hatar sommaren. Nej, men... Eller juni i alla fall. Nej, men Jag har en eh, komplicerad relation till sommaren, kan man säga. Nej, men jag tycker att det är... Det börjar på ett sätt och slutar på ett helt annat. Mm. Så är det i alla fall Vad för tycker mig. du om juni? Nej, men, juni är bland det värsta som finns. Nej, men, jag tycker att Det är alltid svårt när man kliver in med så stora förhoppningar. Mm. om saker. Och Så är det ju verkligen i Sverige, om sommaren, som mm. är vår lilla diamanttid mm. på året. som Alla ska vara så lyckliga. och Det ska, det ska vara så vackert, det ska vara så perfekt. Um, och, och alla lever för just det här. Ja, och alla lägger ut så mycket fina bilder. och de har det så härligt- det alla är sams och tårtan är underbar och solen skiner och allt vad det är. Och... Det här har ju du också gjort. Ja, precis. Jag är ju verkligen en del av det här. Ja. Jag tycker att det är intressant att gräva i det där lite mer. Att så här benämna... Elefanten i rummet, eller man ska säga. Att säga det ja, för inte att, är så. Om man ser att alla andra verkar vara så lyckliga, mm. så ser det i alla fall ut. på sociala medier. Ja. Och När man bara tittar på bilderna i din bok, är så är mm. det där som alla vill ha det på ja. sommaren. Boken är ju fotad dokumentärt under sommaren, ja. så det finns ju någonting väldigt vackert i det där levande mm. och det som är lite på riktigt. Och Det tycker jag är härligt att vi börjar röra oss mot det mer och mer. Att Vi ser skönhet i det även som är lite skavigt. Mm. Men du, Det är ju också så att det finns eh, både det ljusa och det mörka i den här boken, i texterna framför allt. Mm. Och då handlar det handlar om eh, vad du gick igenom. Eh, du var en lycklig mamma. Mm. För det var det, ju ute och, och gick med din barnvagn eh, med din son. och Sen så så är det någonting som inte stämmer med din kropp. Mm. Ja precis, Jag fick ju eh, livmoderhalscancer när jag var 30 år och hade en sexmånaders mm. Så Det var en väldigt omtumlande tid i mitt liv. på många olika sätt. Mm. Som att allting ställdes på sin spets. Jag var förälder helt plötsligt, men så samtidigt så tog den resan slut. Det var en väldigt kaosartad tid som var väldigt svår att förstå när man var i den. Och därför nu, så här, fyra år senare, så har jag försökt summera hur det kändes. Och hur Fast det var. är en väldigt stark text där. När ja. du verkligen går tillbaka till den här känslan. Du är mm. arg, du är ja. rädd och du alla de där känslorna så jag tror alla kan känna igen som har fått det där beskedet. Ja, alltså cancer eller sorg, död, lidande, allt som är kämpigt drabbar ju oss under mm. livet när vi är som minst förberedda oftast. Och för mig var det verkligen i en bubbla av lycka. Ehm, och jag tror att det förstärkte den känslan väldigt mycket för mig. Eftersom allting också... Jag fick ju livmoderhalskancer och Det är verkligen en mm. ung tjej mitt i livet. Alltså man har precis börjat någonting- och sen så blir man av med hela den där känslan- av trygghet och lycka och vara i sin kropp. Och så där. Det är verkligen en, en kaosartad känsla- och så fruktansvärt på så många sätt. Och jag ville beskriva det- utifrån ett så ärligt perspektiv som möjligt, och lite existentiellt liksom får det att handla om mer än bara cancer. Mm. För att Det är så mycket när man är nyförlöst och nyförälder och så helt Plötsligt har man en liten tumör som växer i mm. en. Det är så många saker som händer Och så i var det jul. Ja, det var, jag fick ja, reda man ska på... vara lycklig också. Ja, men precis Första julen med babys mm. och... Ähm, ja, men mycket väldigt, väldigt svårt att greppa där och då. Mm. Mm. Man får ju gå ju igenom När man läser din starka text, där du försöker gå tillbaka till de här känslan att du både eh, hatar din kropp mm. och sen så är det just den där kroppen som har givit dig den här bebisen. Som du går runt med. Ja. Det blir väldigt kaosartade känslor. Ja, alltså... Kroppen blir så central, som mm. nyförlöst och cancersjuk. Det blir så tydligt att det är den som eh, får fokus. Mm. Jag har varit i min hjärna så mycket, i mitt liv. och så helt plötsligt så är det kroppen mm. som är viktig. Um, och jag både älskar och hatar den mm. på något sätt. och vill, ja men vill att den ska vara frisk och vill att den ska kunna bära och föda fler barn. Jag vill så mycket. men så... Stretar den mot mig? Mm. Um, men, ja. Sen så genomgår en operation och får besked om eh, också att du kan fortsätta ja, alltså jag, leva. Ja, precis. För Det man tror ju, ju alltid när man får ett sånt där tror jag. Mm. Att man ska dö? Ja, Livmoderhalscancer är väldigt speciellt. eftersom mm. Det är en cancerform som, är som vi skulle kunna utrota och bota och som drabbar unga tjejer mm. mycket också, mm. eh, genom virussjukdom. Så mm. att det är ju också en cancer som är väldigt mytomspunnen och mm. eh, läskig. Man liksom hör om alla unga tjejer som dör helt friska i övrigt och knappt börjat leva livet. Mm. Eh, och När man får en cancerdiagnos, så får man ju inte veta direkt om man kommer att leva eller om man kommer Nej. dö, utan det är en lång eh, resa. av undersökningar. Mm. Och då fick jag beskedet att det räckte med en operation för mig och att jag nu var eh, färdigbehandlad. Mm. Och det är den punkten som jag egentligen kanske börjar boken i mm. för att att jag tycker att det är en sån intressant punkt där det förväntas skölja över en lycka. Och förhär, nu börjar livet igen, den andra chansen. Och... Mm. Glädjen som ska komma, men jag kände mig bara tom och mm. liksom förbrukad, klar. Mm. var inte alls så där lycklig som jag borde vara. Mm. Um, och det är ju för att Då påbörjas ju en sorgprocess istället. Som man ofta glömmer bort. Ja, för den är inte lika... jag tror att Det är läskigt också för andra människor runt omkring en, att det ska fortsätta vara jobbigt när det har blivit bra. Äntligen. Mm. Det är svårt att förstå hur sorg funkar utifrån. Och jag tycker att Det är svårt att förstå inifrån också. Det det är ju mm. ingenting man Men det som är händer då, händer Du skriver också lite roligt. Det är väldigt, <laughs> du lämnar ut dina egna känslor. Men, ja. För Då bestämmer ni för du och din man. Att mm. ni ska satsa på ett hus. Att ni ja. har något att fokusera på. Ja. Och, och han är den som då hittar huset. Ja. Um, Eller ni kanske hittar det. Men han vi är den som är där. han var den som åkte ner. Ja. Vi hade som sagt en, en liten bebis. Och jag var så här. Jag vill vara i den här bubblan. Och du får kolla på hus. Mm. Ja. Sen kommer du in i det här huset mm. som på bilden ser fantastiskt ut. Ja, alltså, det var ju ett ju ja. <laughs> jag, jag vill ju beskriva det i boken så tydligt som möjligt hur mm. en förväntan om lycka mm. kan krossas. Och att Där och då påbörjas en inre resa, så Det som är den egentliga eh, sorgprocessen. Det går ju inte att bota olycka med, med ett hus, Eller alltså, någonting som går att ta på. någonting utan det är ju en resa som man måste... Gå och Det är därför jag använder också sommaren som ramverk. Mm. För att det är ju en sorg ju lite så att man, att man går in med hull och hår och hoppas att det ska vara perfekt. från början Men, men det krävs liksom den här långa mm. resan. Jo, för slutet. det som händer När du går in i huset du ser bara problem. Ja. Och Det är fult och ingenting är som din förväntan och bild. Mm. Och, och sen så blir du så otroligt ledsen. Och det är ju det, att det, den här sorgen försökte du skjuta undan, på något sätt, känner man ju när man läser det. här. Ja, precis. Som du beskriver. Mm. Men sen så går du igenom det där ja. sorgarbetet. Mm. Och Hur lång tid tog det? Alltså, det jag tror att man, Alla ens stora sorger i livet bär man ju med sig hela mm. livet. Och det är nog bara... nog att acceptera. men just det där som gör att det definierar en, det som är alltet den perioden, mm. kan ju ta olika lång tid. För mig alltså, Jag vill inte riktigt sitta här och bara... Nu, exakt idag känner jag mig klar. Utan För mig har det varit att gå igenom den här resan med min familj och det här huset, Tillsammans skriva den här boken, mm. blogga podda, prata med andra tjejer som är med om liknande resor, mm. känna gemenskap. Och, mm. och inte vara så rädd för att vara sårbar, så som jag har varit tidigare. Utan så här, acceptera. Var acceptera. det förut? Ja, väldigt mycket. Mm. Jag har ju alltid känt att jag behöver gå in i en roll och leverera. Det röda, läppstiftet och, det röda ja, håret och Precis, Nu är jag lite mer au <laughs> själv, Men det är såklart en sak som har med ålder och erfarenhet mm. att göra. Precis som Ja, men tid. Vad har det gjort med dig då att du har vågat visa även i den här boken din sårbarhet? Jag tror att det gör att man älskar sig själv mer. Mm. Det är mycket lättare att bli kompis med sig själv så som man är mm. kompis med andra när man ser alla sidor av sig själv. Det är, alltså man, får, man har ju roligare och man kan skratta mm. åt sig själv ibland och inte alltid strävar efter någon form av perfektion. Mm. Som du har gjort tidigare? Ja, verkligen. Men mm. jag tror att det är en del av... Alltså jag tror att det har, att ibland Osäkerhet. behöver man gå igenom det också. Mm. Man får inte vara för hård för, på sig själv om man känner att man behöver ha ett skal mm. eller ett skydd eller en sköld mm. och så där heller. Det kommer visa sig. Du, det, det är sådana här underbara bilder. För det blir ju ändå så att man längtar väldigt mycket och glömmer bort att det inte alltid är sådär. Mm. Och att det är så ibland att man tänker vad alla andra verkar ha det så otroligt mycket roligare och bättre. och så, ja. där. Och man, och så är det ju naturligtvis inte. Utan det finns allting i sommaren. men mm. jag tänker också på eh, Du har väldigt tidigt varit publik, offentlig. Mm. Mm. och Sen var du tillsammans med dina föräldrar också i en serie där du är offentlig. Mm. Kan du känna att det där offentliga också har... För, eller vad, vad det nu har stått för, mm. att du har liksom dragit det lite tillbaka i det? Alltså, jag är ju mer offentlig idag än vad jag var förr. Om man ska säga. Jag känner att jag varje dag kommunicerar med mm. människor i mina som kanaler. Om man ska säga. Det gör du, ju verkligen, men kanske på ett annat sätt. tänker Jag ja, Jag kanske inte clownar mig lika mycket som jag gjorde tidigare. Men jag tror ändå att jag har kontakt med fler människor, liksom möter mm. mer personer. Mm. Um, men jag tycker om att livet får ha olika delar och att mm. det får vara på olika sätt. Och det är inte så konstigt när man är så här nyutexad från södra latins teaterlinje. Och tänker så här, nu jädrar ska jag bli superskådis och jag ska sätta upp teater. Alltså man har en hybris i den mm. åldern. Och så Som är väldigt så härlig in. periodvis ja, också. Ja, det var ju underbart kul för allting är möjligt då. Och den brinnande känslan av att så här, nu ska jag ha rött hår och läppar. Och sätta upp stora föreställningar och mm. nu kör vi. oss in i tv, det är klart att det... Det, känns, det pumpar. Liksom. Och Det är underbart på sitt sätt. Men nu kan jag tycka att det är minst lika underbart att föra dialog med mina mm. bloggläsare om filosofiska tankar, och mm. dela med mig av inspiration för inredning och mat. Och Saker som kanske inte hörs lika högt, mm. men som ändå är viktigt i livet. Mm. Och så har det med tiden att göra. Det har ju, vi har ju haft, levt i en tid som har varit väldigt mm. uppblåst. Och liksom mycket mycket av allt, och så nu landar vi lite mm, i, en, i Lite eftertanke. Mm. Och det är ju, man är ju en del av hela alltet, mm. och speciellt när man är publik, tror jag. Mm. Du, eh, Vi har tema mammor. Mm. Vi har pratat om det hela veckan. Eh, vad har du för relation till? Nu är det ju mamma själv, men till mm. din mamma? Till min mamma en jättefin relation. Mm. Jag tycker min mamma är bäst. <laughs> jo, men hon är både smart och rolig och knäpp och vacker och inspirerande. Jag känner mig väldigt, jag känner mig nog närmare henne någonsin tror jag. Och det har ju såklart att göra med att jag själv är mamma, men också för att hon växer så mycket i sig själv och öppnar upp även hon och då är det mycket lättare att komma vända nära. Men för, för jag tänker vi pratade tidigare om det här, att man ibland inte talar om de där sakerna som man tänker mm. för sin mamma utan det. Man går och tänker på det och sen tänker man varför sa jag inte det där? Mm. Brukar du säga till din mamma vad du tycker om henne? ja jag tror hon vet att jag älskar henne jag ringer henne va vi pratar med dem var Det varje kanske dag. man tror att de alla ja, man måste men, jag, men jag, säger, jag är nog ganska Alltså jag är i alla fall bättre <laughs> än, än deras generationer ja. man ska säga på att uttrycka känslor och det har jag alltid varit jag mm. försöker vara supergenerös med känslor och mm. kärlek och sådär men jag tror att alltså det är klart att man kan säga oftare- att man älskar sin mamma mm. det kan man absolut men jag tror att det är ännu viktigare att ha en ...rolig, glad relation som liksom... Vad gör ni när ni, är kul? när ni är kul? För hon är ju väldigt konstnärlig. Det är ju Aha. du, fast med ett annat uttryck. Ja, vi är ju väldigt olika i vårt språk, eller man ska mm. säga. Och det tycker jag är skönt, för vi verkar på två så olika platser. En av Sveriges största konstnärer, ska vi säga, om din mamma. Ja, precis. Mm. Och som bara blir bättre och bättre, tycker jag. Mm. Och vilket är jättekul. Men vi har ju ateljéer bredvid varandra, så vi kan ju umgås dagligen... Vilket jag är väldigt riktig glad lux. för. Ja, det är mm. faktiskt en riktig lyx. Mm. Um, och nej, men vad gör vi? Hon är också världens bästa på att leka med min son. Ja. Sånt där som jag själv kanske inte orkar vara nere på golvet och bygga världar och sånt. Det är hennes fantasi som är så fantastisk. Mm. Och den är jag väldigt imponerad av. För ur den kan hon hitta liksom all, all inspiration. Mm. Det ger henne mycket energi. Mm. Och det ger mig energi. Mm. Du, det är ju inte bara eh, blommor och vackra bilder och det här fina huset på Gotland utan det är också recept. Mm. Det är väldigt härliga bilder på mat. Vad är själva grejen med den typ av mat som du tycker om? Ja, alltså jag skriver väldigt mycket i boken om att laga mat tillsammans. Mm. För Det tycker jag att vi på något sätt kanske har glömt bort lite i den här stressen för att duka fint och mm. imponera. och ta till till Instagram. Eller, ja, lite så. Jag, försöker, alltså jag har bland annat med en, en stor meny som funkar för ett gäng människor som man kan laga tillsammans och som är enkel, som enkel, inte behöver förbereda så mycket. Men som ändå är det här vackra, goda, slurpiga, somriga. Lyxiga. Mm. Och Sen har du flyttat ut sängen. Det ser ut som ni, där mm. ni ligger i en säng på en åker. Eller ja, bakom vårt hus så har vi en så gammal... En, en gammal väg, en Nej. grusväg som bara travhästarna åker förbi på ibland. Så att den är väldigt liksom, öde. Och det är där solen går ner och mm. sen är det åkrar. Så att där brukar vi dra ut en, en gammal järnsäng mm. och så bara på med mängder av bolster. Så kan man ta ut en stor skärbräda med någon härlig fördrink och lite plock och Bara mm. sitta där och umgås. Det tycker jag är Ett väldigt mm. trevligt sätt att börja en härlig middagskväll. På. Mm. Det låter som att det här är en del av en process, också när man håller på. hela tiden. Ja, alltså, jag tycker ju om att vara kreativ i mat mm. och med vänner. man ska säga. Den, den biten är glädje i sig. Det handlar mm. inte bara om ätandet. utan mm. hela Umgänget inför. Jag är en förfestmänniska, inte mm. en efterfestmänniska. Jag okej. gillar att planera, och tänka och fundera mm. ut. Och sen så... Men nu låter det väldigt mycket som den där sommardrömmen som alla har. Ja. Mm. Mm. Den finns du ju Hur ser dina dåliga dagar ut? Under sommaren då. Åh, herregud, de är väl regniga och kalla och ja. skrika och väldigt stökiga. Det kan ju lätt bli att man bara står där och lagar massa mat och tvättar och städar och plockar och håller på liksom. Men det skriver jag ju mycket om att det kan man lägga ner. Man behöver inte ha det perfekt runt ja. sig. På jag tänker på, du lyssnade också på Mikael eh, Andersson som föddes utan armar och ben pratar mycket om det här. Att våga misslyckas och att eh, hamna i de där dipparna och hur man hittar tillbaka igen mm. tills det, där man klättrar upp. Just det. Vad gör du? Alltså jag, jag försöker ju att slappna av men också att sysselsätta mig väldigt mycket. Mm. Jag är ju en person som gillar att det händer mycket grejer. Så för mig har det blivit att upptäcka nya intressen. Det har varit en väldigt stor del för mig att finna lyckan i. Jag har ju börjat sy, som jag mm. beskriver i boken. När man också får en steg för steg hur man syr en klänning. Men också springa. Och det är ju perfekt att göra på Gotland, tycker jag. Det är, liksom... det är bara oändligt. Det är oändligt. Ja. Och det är härligt att sätta mål för sig själv som man sen klarar mm. Det är en väldigt ego-trevlig grej att göra som inte är för någon annans skull eller för några bilder, eller... utan bara för egen njutning. Mm. Mm. En väldigt härlig bok med också filosofiska tankar ja. och verkligen i din resa genom sorg och ut ur den ja. eller hur man hanterar den egentligen. Ja. Elsas syster. Mm. Tack för att du kom. Tack snälla, Malon.